Hej igen, det här är Nico Agriam. Jag ska gå igenom delen, heter det, i din bok som heter Matematik Grundvux delkurs 3. Så om du vill hänga med så öppna boken i sidan 190 och sen vi fortsätter därifrån. Okej, men annars det är 190 till 195 handlar det om. Okej, när vi pratar om delen, kom du ihåg när vi pratade om andelen? Om du har inte tittat på andelen och kommer inte ihåg den, då måste du titta på den genomgången. Och det finns i samma playlist eller spellista som du har här. Då tar vi skillnaden mellan det gamla och det nya, eller nya, det gamla, det beror på vilken som är större. Det viktigaste är ju positiv hela tiden. Dividera med det gamla värdet. Nej, förlåt. Nu tittar jag fel, nu tänker jag fel. Det är delen av det hela. Okej, så kom ni ihåg SVT innan? Man kan använda även triangel här, medan det här är delen istället. Då har vi hela. Och sen har vi andelen där. I andelen kan vi bara använda blockform eller decimalform. Jag kommer att använda blockform många gånger. Okej? Så för att räkna delen nu då, för att räkna delen, vi ska ta bort delen där. Så som du ser den, jag har kryssat. Då måste vi multiplicera andelen med det hela. Så för att räkna delen, vi multiplicerar andelen med det hela. Kom ihåg att andelen är antingen i blockform eller i decimalform, inte i procentform. Okej, nu ska vi titta här nu. Här. Hur mycket är 75% av 840? Så har vi delen. Är lika med. Vi multiplicerar den. Det är 75% är samma sak som 75 hundradelar. Multiplicera med 840. Så om vi multiplicerar den här. Det här om vi förkortar den här. Det är också 3/4. Därför att om vi dividerar det med 25, så får vi 3/4. Multiplicera med 840. Så om vi multiplicerar det med 3 multiplicerar med 840, dividera med 4. Så om vi dividerar 840 med 4, den här är ju 2. Så har vi 8 dividerat med 2, med 4 är det ju 2. Skriver jag 2 här. 4 dividerat med 4 är ju 1, så 210. Så har vi 630 kronor. Det är vårt A. Vår B, då har vi 2,5%. Då är det hundradelar är det, därför procent är hundradelar. Multiplicera med 1600. Så om vi tar bort där. Eller vi dividerar båda 100, så har vi 2,5 multiplicerat med 16. Så om vi multiplicerar den, 16 multiplicerat med 2 är ju 32 och sen hälften av 32 är ju 16. Så 32 plus 16, 48. Vi tittar om det är sant, så har vi 2,5 multiplicera med 16, så har vi 0, 3 där, 12, 15. Och sen vi har 5. Och sen, och det var fel nu. Nu ser jag, och det är 2. Då har vi 0, 0, 40, ja just ja, 40. Därför 32 plus 5 och det är ju 40. Ja. 0,5 av 16 är ju 8. 32 plus 8 är ju 40. Precis. 40 kronor. C.
Så har vi euro nu, så har vi 130 hundradelar multiplicerar med 400. Och om vi dividerar 400 med 100, då är det 4 kvar. Euro gör vi också. Så har vi 130 multiplicerar med 4. Och det blir 0, 12, 520 euro. Så det blir större. Därför det är 130%. Okay. Vi fortsätter. Priset på väskan sänks med 35%, vilket blir det nya priset. Så har vi. Vi ska räkna först delen. Och delen är ju andelen multiplicerat med hela. Så vår andelen är ju 35 av 100 multiplicerat med 980. Så om vi skulle dividera den med 10 så har vi 35 dividerat med 10. Så har vi 35 multiplicerat med 98 dividerat med 10 är samma sak som 5 multiplicerat med 2. Så har vi 35 och 5, så har vi 1 och 7. Så har vi 7 där. Och sen 98 dividerat med 2 är ju 4 och sen 49. Så 49 multiplicerat med 7, 49 multiplicerat med 7, så har vi, vad blir det? 54, 63. Och sen 28, 34. Så det är 343. Jag ska bara titta om jag har gjort rätt på allt här då. Vi har 35 dividerat med 100. Då har vi den multiplicerat med 980. 343. Och det här är ju kronor först. Och sen det nya priset är lika med 980 subtraherat med 343. Så 980 subtraherat med 343. Så det är 637 kronor. Det finns ett annat sätt att räkna den här. Man tänker att vi har från 100, så från 100 subtraherar vi med 35. Det är bara 65 kvar av priset. 65%. Det är ju procent hela tiden. Och det är det 0,65 eller 65 hundradelar. Så har vi 65 hundradelar multiplicerat med 980. Så det är också 637 kronor. Så 0,65 multiplicerat med 980 så får vi 635. Det får ni använda den här också, båda, om ni vill. Men det är den som ni fattar, är det den som ni ska använda. Just nu ni är inte tvungen att använda den här. Men i delkurs 4 är ni tvungen att använda den här andra metoden. Okay. Stinas lön höjdes med 3% och Oskars med 2%. Ändå fick Oskar större löneförhöjning. Hur kan du förklara det? Okay, vi tittar till exempel när vi pratar om delen. Då pratar vi om andelen multiplicerat med hela. Så det måste ha någonting att göra med hela, inte bara med andelen. Så om vi tittar på Oskar nu då. Nej, Stina. Stina först. Stina till exempel har lön som är 25 000. Och den har höjts med 3%, så har vi 300 delar. Då har det 250 dividerat med 3. Nej, multiplicera med 3 och det är ju 750 kronor förhöjning. Men Oskar som är har mycket, mycket högre lön som är 40 000 till exempel. Och den har höjts bara med 2%. Då har vi
400 multiplicerat med 2 är ju 800 kronor. Så det har någonting att göra med hela. Det beror på hur mycket lön de har. Förmodligen Oskar har mycket, mycket högre lön jämfört med Stina. Nästa. I ett val i en kommun fick Liberalerna 6% av rösterna. Vid nästa val fick partiet 9%. Förklara varför det är fel att säga att andelen röster ökade med 3%. Kom ni ihåg när vi pratade om att jämföra, eller förändring heter det. Förändring, inte jämföra. Förändringen, då tar vi skillnaden, dividerar med, vad blir det? Med det gammalt värde. Så har vi, skillnaden är 9, så tar jag med 6 är ju 3. Och sen, gammalt värde är ju 6%. Så om vi tittar på 3 genom 6, då har vi en halv eller 0,5. Det är ju 50% de ökade ökningen. Så man kan inte säga att de har ökat 3% bara. Därför att deras ökningen är 50%. Okej? Okay? Det kan vara lite svårt att förstå den här. Okej, den är sista här nu. Vi ska titta på med hur många procent förändras rektangelns area om längden minskas med 30% och bredden ökas med 40%. Så jag ska rita en annan rektangel här som har arean på den här rektangeln är basen är 8 multiplicerat med höjden är ju 3. Så har vi 24 kvadratcentimeter. Och den här är ju längden minskar med 30%. Okay. Så om den här är vår längden minskar med 30% så har vi längden först. Så har vi 0,3 multiplicerat med 8 eller 300 delar. 300 delar multiplicerat med 8 så har vi 30 delar multiplicerat med 8 är ju 2,4. Det minskas med 2,4 så har vi 8 så 2,4 är ju 5,6. Så den här är 5,6. Och det andra är ju 3. Så har vi bredden. Då har vi 40, ökas med 40. Så 40 hundradelar multiplicerar med 3. Då är det 4. Multiplicerar med 3 är ju 12. Dividerar med 10 är ju 1,2. Så den ökas med 1,2. Så 3 är därmed 1,2. Det blir 4,2. Så har vi 4,2. Då arean på den här är ju 5,6 multiplicerat med 1,2. Det är 6,72. Det blir mycket mindre. Okej. Okay. Och påverkas svaret i A av hur långa rektangelns sidor är från början. Förklara hur du tänker. Om vi tänker att från början är det ju x och sen här är y. Då har vi arean är ju x multiplicerat med y. Okay. Men om vi ska göra den så att det minskas med 30%. Alltså den som är kvar bara är 0,3, inte 0,3, 0,7% bara. Förlåt mig, det är 70% som är kvar. Så det är bara 0,7x. Och här är det från 100, den har ökat med 40, så här är det 1,4y. Så om vi skulle räkna den, arean på den här nu är 1,4
X är multiplicerar med, nej, i menade jag, 0,7x. Så har vi 1,4 multiplicerar med 0,7. Det är 0,98. 98xi, det där är argen. Så det blir mindre ändå. Okej, såg ni att det blev mindre? Och det spelar ingen roll vad det är för siffror här. Den kommer att bli mindre hela tiden. Det blir inte 100%. Det här är 100%, men nu är det bara 98%. Okej, om man ökas med 30 och sen sänks, nej 40 och sen sänks med 30. Nu då, handlar om delen. Ni ska titta på den. Det är i sidan 190 till 195 och uppgifterna 121 till 147 som du ska göra. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.